God dag mina vänner, käraste vänner. Idag ska vi laga en god okra pasta med aubergine och zucchini. Hela den här rätten kommer att kosta 20 kronor. Det är helt otroligt för hela den här kastrullen. Nu kör vi. Först åker vi och handlar. Ska vi se vad jag handlar? Vi kör. Nu kör vi. En stor aubergine. Bam. Se här, kostar den 3 kronor. Vi avrundar neråt. Här har vi okra. En fantastisk grönsak. 6 kronor. Prick. Pasta. 5,50. Och nu kommer vi till Albys fina grönsaksmarknad. En himmelrike för alla som älskar grönsaker. Zucchini. 3 spänn avrundar vi uppåt denna gång. Stay green. Eat green. It's good for your health. Nu skär vi auberginen. Bap. En till. Bap. Ja, det är viktigt att man tvättar grönsakerna innan man använder dem. Självfallet. Vi skär dem i medelstora skivor, inte för tunna och inte för tjocka. Det är så härligt att hacka. Nu går vi med mycket olivolja. Vi ska fritera, få en bra stekyta på auberginen. Vi kommer också gå in med solrosolja. Nu ska auberginen få ligga i oljan och få färg. Det kommer ta ett tag. Det kan ta nästan en kvart, 20 minuter det här. För att den ska gå rakt igenom. Vi kommer gå i med lite salt. Och kommer vi ta en speciell ingrediens, currylöv. Jättegott. Allt det här kommer gå in i själva auberginen. Med currylöven och saltet. Och det kommer bli jätteknaprigt och gott till själva pastan med en litet tuggmotstånd. Så här ska det se ut när det börjar bli klart. Ja, det är ju så att säkert alla har inte de här kryddorna hemma. Men då får man gå in med en liknande. Eller det som man har helt enkelt. Viktigast är ju huvudingredienserna. Lägg på ett fat tillfälligt. Det vi kommer göra nu är kasta i vitlök i samma olja. Oljan kommer ha kvar smaker från auberginen. Så vi kommer mixa upp det här. Så vi kommer ha rödlök, vitlök. Och snart kommer vi gå in med zucchini också. Stek detta i cirka en kvart kanske. Och sen går ni i med okran. Och så kommer ni gå in med en jättehärlig vegansk buljong här. Så nu samtidigt som ni har gått i med själva okran går ni med kryddorna. Gurkmeja, en tesked. Currykrydda, en tesked. Den här är lite starkare. I med lite korianderpulver. Indiska kryddor det här. Så vi kommer få en indisk textur. Och lite garam masala som är en mixkrydda med massa olika härliga kryddor. Sist men inte minst rör om. Och nu ska det här få vara i cirka... Ja, tills det blir klart. Men cirka en kvart. Och så här ska det se ut när det börjar bli dags.
när allt börjar bli klart. Dags för upplägg. Ja, vill ni så kan ni också äta denna rätt med quinoa. Men det kommer bli mycket dyrare. Så det här är en ersättningsrätt för den som har mer pengar. Men vi kommer gå in med pastan här. Och det här är allt som vi har kvar, en hel kastrull. Även efter en portion som vi har delat upp för en quinoa-portion. $20 för allt det här. Och jag lovar er, det här är en pasta som ni borde testa. En vegan pasta, en vegetarisk pasta. Kalla det vad ni vill. Det här kan hela familjen avnjuta. Smaska i sig, jag lovar er. Det räcker till minst 5, 6, 7 pers alltså. Minst. Och allt för 20 spänn. Så fräscht och gott. Det är helt otroligt. You should go back home, go back home, go back home, go.